Hej och välkomna till en ny video. Då tänker jag fortsätta då på Minecraft. Uppsök klara Minecraft. Jag har då hittat Nether Fortress. Så där är det ungefär. Jag tänker jag sticka dit, upp dit, göra en trappa. Så. Det här videon kommer inte bli jättelång. Men jag tänkte ändå, men jag har ändå nog hittat det. Så kan jag ändå spela in lite. Jag har väldigt mycket block. Och jag får crafta lite saker också. Oh. Vad var det någonstans? Jag har sett det. Okej. Okay. Om jag bygger upp mig där. Jag ska bara dra de här. Det som är, jag har aldrig klarat Minecraft förut, om ni har sett min förra video. Så det blir roligt att se om jag kan göra nu. Speciellt på också på en video. Så har jag bevis på att jag har gjort det. Det här kommer då bli lite olika parts. Man säger så. Vi ska säga att det här, Nether trä, inte kan brinna. Det är kanske är en sån grej man borde veta, men nej, jag visste inte om det. Så den här trappan då upp, tänker jag. Ja, men det här blocket också för att visa var någonstans man ska gå. Där är Ned Fortress. Innan jag gör någonting ska jag bara crafta lite saker, tänker jag. Gör två enderpearl. Som är, jag är inte någon ung, så jag är inte ens eller något sånt. Vad var det jag skulle göra? Jag skulle dit. Jag minns inte. Jag minns inte vad jag skulle göra. Har jag något guld på mig förresten? Ja, jag har fem. Ja, okej, nu vet jag vad jag inte skulle göra, men kan göra. Var är min crafting? Ja, där. Ja, jag tror. Ja, men så. Så, ja. Se vad jag får. Oh! Ja. Just det, nu minns jag vad jag skulle göra.
Åh, fy. Gillar inte det här. Gillar inte det. Gillar inte det minsta det här. Nej. Okej. Snabbt, snabbt. Jag får skapa en sköld. Det var nog vad jag skulle, ja det var det vad jag skulle göra. Sköld snabbt, snabbt. Ah, jag måste ha. Jag vill verkligen inte att mina saker. Snabbt. Okej, så. 1, 2, 3. Så. 1, 2. Så. Nu får jag skynda mig. Ja, så. Okej. Det var tur jag byggde den här gången. Okej. Ja, nu vet jag vet inte var vi skulle gå. Jag byggde hit. Gick ner, eller? Ah, jo. Ja. Där. Snälla. Ja. Okej, så. Jag kom hit. Ah, ja. Så. Det var ganska långt dit, minns jag. Eller, ja, det är det ju. Så. Okej. Så. Där, ja. Perfekt. Jag måste skynda mig. Jag vill inte mina saker ska åka bort. Ja, det är ganska bra. Åh, nej, jag hade ju rustning. Grisa. Ja. Jag hoppas att de inte har gjort någonting med det. Jag vill verkligen inte dö nu igen. Det är ganska långt dit. Jag borde bygga en nedportal i närheten. Okej. Eller så bara gör jag en säng där. Nej. Döda inte mig. Jag byggde den här gången. Jag har kommit långt. Förutom jag dog här. Det var nog det jobbigaste som har hänt idag. Okej. För jag hade kommit. Okej, där. Ja. Ja. Så, maten där, maten. Nej, Okej, vad händer med.
Brändes det? Jag får börja så här, så. Så. För igen. Vad hände med resten av mina saker? Jag blev skjuten. Jag förlorade min hjärn. Jag får göra såhär. Så. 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 Jag kan sätta det med bort. Nej. Okej. Okay. Där. Ett block. Nice. Okej, okay, så. Ja, okej. Där. Okej. Man ser vad jag byggt där. Men. Jag kan borde göra så här. Så. Innan. Så. Okej. Så jag är verkligen inte död där, men jag kan ju spåna om. Tack. Det är bara så här. Jag får behöva vara lite mer försiktig, känner jag, på de här svängarna. Nej, jag förlorar mina diamanter. Men. Jag kollar bara lite här uppe först. Ja. Jag kan ta en dag också.
Jag tycker ner för den där trappan. Tror jag. Eller? Då. Då. Jag pausar bara lite snabbt. Jag ska bara sätta igång ljuset. Sätta på lampan igen. Jag vill verkligen inte dö just nu. Okej. Okay. Så tillbaka in i spelet. Jag sticker upp här. Jag skulle verkligen inte ha hittat det. Jag kollar bara och stiger hit. Var slutar mitt här? Okej. Jag hoppas jag klarar eller hittar. Åh! Oh ja, min första. Var kom den ifrån? Oj. Är det hitåt? Jag kollar här. Jag har ingen aning var den kan komma ifrån. Är det den jag letar efter? Oh, ja. Oh. Oh. Det var rätt enskilt då. Oh, nej, nej. Jag bygger upp. Har jag en faktor? Nej. Nej.
Jag har inga facklor. Ja, nej, nej, nej. Nej. Okej. Snabbt. Nu snabbt. Man känner hur hjärtat pultar. Tre. Herregud, jag vill verkligen inte att mina saker ska förloras igen. Jag får inte. Det kommer ta tid innan jag är inne där. Men. Åh, just det, jag kommer attackera och allting. Allting i min färg kommer jag bli attackerad av. För jag har ingen guldrustning på mig. Kom igen. Jag är jättestressad. Nej. Hur snabbt kan du röra dig? Ja, där, där. Snabbt. Jag är jätterädd. Där. Gör bara så här lite snabbt. Ja. Okej, så. Okej, det här blir inte en så kort video. Men snart måste jag stänga av. Snart, snart där, snart där. Lugn. Det blir jättemånga där efter ett tag. Innan var min mat där uppe, men nu kan jag inte ta den. Nu är den där inne. Ja, det var tur att jag kollade hit. Jag stannade exakt då. Jag kollar runt. Det är väldigt lätt att missa det där.
Så tur jag satt ut den där blocken. Så. Jag måste stänga av alldeles, eller nu ungefär. Ja, hej då. Ha det bra. Och prenumerera gärna och kolla på min andra video. Och vi ses då.